takes up the room. Just nu säger han mer att han vill att han får till ett bättre ljud. Vamos Alabama. Cause you're never too far away. Hur då, du och jag snackade inte så mycket om det här förut då när jag var med henne. Men hon är ju nu officiellt påskriven. What's up homies här, jag ska till Stockholm. Ni får följa med. Skitbråttom, tåget går om en kvart och jag behöver hudkräm. Mitt hår mår skit, men jag är blond. Ni får följa med, det ska bli en asrolig, spännande dag. Hello! Hello! Är vi i bilen? Faktiskt i studion då. Hej! Lyssna här. Theo, tänk när du försöker, du kan köra mig. Ja, jag var på handledarkurs. Har du varit där redan? Mm. Gick det då? Det gick bra, jag trodde att jag inte skulle kunna koncentrera mig så bra, men... Jag gjorde faktiskt det. Jag satt och ritade. Det var 4 timmar långt så det var inte så jättenice, men jag satt och ritade lite. Och skrattade åt folk som var trög. Oh my. Jag var ju lika trög som dem, men man måste hitta något att vara kul mot. You're a smart ass, Theo. Yeah. Okej, så du ska börja övningsköra snart? Ja, efter den här veckan tror jag. Här checkade vi... Nej, det var här jag var. Det var här du var. Jag gick fel. Nej, det... När vi skulle ses så sa vi ses på Vapiano i centralen, vilket är den där. Ja. Sen bara gick jag in och letade efter er. Hallå, var är ni någonstans? Och så satt ni på den där borta i centralen, ja, som jag inte ens visste fanns. Jag var på svinkall den dagen. Åh, fy fan. Yeah, Mary. And Helmer. Bora vida! Are you ready to record, T-E-E-O? I'm more than ready. Mat. Burger. Burger for you. Yeah. It's nice. Lite längre, kanske. Cause you're never too far away. Energi i starten. Mm. Det var liksom de första tagningarna tyckte jag var mer intressant på de första. Ja. Yeah. Takes up the room. Just nu säger han mer att han vill att han får till ett bättre ljud. Ja, det var då ni snackers om. Vad har du lyssnat på den? Is it good enough to dance? To live in your brain. Tycker du det? What? Tycker du det? Yeah. Mm. I think the universe should know your name. Yeah. Okej, okay, yeah. Vi är redo att köra. Ja, jag med. Vamos då. Vamos Alabama. Stuck in the second verse. Let's do the second verse. Pura vida. Is it a rap? It's a rap. Ooh, ooh, woo! You never too far away. Jag gillar ditt den där loopsliga referensen, ja. It's been a very, very good day in the studio. Or what do you say? Yeah, it's very dark. Theo är grym, alltså. Mary är grym. The best manager in the world. Woo! Do. What's up? Nu är jag på pendeln. Jag död. En fantastisk dag i studion. Det har varit askul. Jag ska hem. Klockan är 20:48. Det har varit en bra dag. Precis. What's up? Klockan är typ... Vad kan det vara? 10? Now I'm worried. Fucking Donald Trump. Jag är hemma nu. Jag ska göra mig i ordning för att gå och lägga mig. Jag ska upp till skolan imorgon vid klockan 5. Så jag har sagt det tidigare nu, men jag är jättenöjd över dagen. Och känner att jag har åstadkommit mycket under den här
ändå korta tiden som vi hade på oss. Vi hade liksom 8 timmar på oss knappt. Vi har spelat in vers, brygga, refräng, vers, brygga, refräng, brygga, refräng. Och sen lite annat på det. Tycker att det är en jättebra låt. Det är jag och min pappa, mest min pappa då, som har kommit med grundidén. Och så har en fantastisk låtskrivare som heter Jenny Hansson, det är Mariettes kusin. Hon har skrivit liksom vidare på låten, för det fanns bara en vers och en refräng. Trivs jättebra, Helmer Norby heter producenten, han är alltså fantastisk. Han är liksom, vet vad jag gillar, vet precis hur han ska göra för att få mig nöjd. Det är jätteskönt att känna att man kan samarbeta med folk som man kommer bra överens med. Och sen då min manager Mariette, vi då, du och jag, snackade inte så mycket om det förut då när jag var med henne. Men hon är ju nu officiellt påskriven min manager. Jag har som förmån att jobba med en sån talangfull människa som kan så mycket och som vet vad hon gör. She's amazing. Och jag hoppas att det låter ganska naturligt framför kameran. Jag övar. Så att ifall du gillar den här videon och tycker att du vill se fler vloggar och se liksom behind the scenes för hur en independent artist jobbar, så får du jättegärna trycka på tummen upp, prenumerera och trycka på ringklockan, för att då kommer du få notiser när jag lägger upp nästa video eller vlogg. Kommentera här nere vem du tror kommer vinna Melodifestivalen i Sverige då. Eller Melodifestivalen är ju... Ja. Jag tror Mariette. Inte bara för att hon är min manager och vi känner varandra. Jag tror verkligen att den har stor potential att vinna hela jävla skiten. Så att jag ska borsta tänderna, gå och lägga mig. Så ses vi. Ifall du vill se fler videos som den här. Ha det härligt!